Metropol. Hallå ja, vem är det? Ja hej, det är bara jag, Göte. Tjena Göte. Tjena Göte, var är du någonstans? Jag är i Budapest. I Budapest? Ja, jag vann en resa hit. Va, hur då? Ja, det gällde att rymma på chips och jag rymma på vips. Ja. Och då fick jag andra pris där, en vecka i Budapest. Genialt, vad var, först, vad var första pris? Det var en veckända i Budapest. Ja. Jag har lite journalistik här, rapport. Ja, kör. Bra. Ja, kört som vanligt. Ja. Ja. Ja, ja, ni vet hur det är när man kommer till en främmande stad i kvällningen. Från planet ser man lite ljus, några gator, lite träddungar. Precis så är det när man landar i Budapest. Lite ljus, några gator, lite träddungar. Ja, ja, ja. Hoppa miljöbeskrivningen, gå ner i texten ja. Lite, kom till saken fort. Ja, ja, det var den där krocken där som var intressant. Ja, vad var grejen nu då? Ja, det smällde till mitt framför bilrutan. Det var två skoder som körde in i varandra lite försiktigt. Och det blev några präktiga bucklor. Ja, och det mest ja. Intressanta med det, det var ju det att det var två skolor. Ja. Det kan man ju gå i Sverige i flera månader utan att se en enda skoda. Och så räcker det med att den kommer utomlands en liten stund. Så ser man plötsligt två som dessutom kolliderar. Men du, Göte, Ungern, är inte det skodans hemland nästan? Ja, det... Har de några andra bilar än skodor? Det är lätt för dig att säga. Har du sett någon Volvo där nere? Och vad de har, Dacia och bussar har de också. Ja, ja. Jo, visst. Det var inte så mycket båtar på floden, promar. Ja. Göte, hade du lite journalistik ikväll också, eller? Ja, det var det. Det var det? Det var det? Det var det. Ja, det var... jag skulle ju vittna där då, ja. Tänkte jag. Ja. Men det var ju svårt med språket. Ja, just det. Ja, förstås. Och sen gick det ju inte att säga vem som var, hade gjort fel, för det var samma färg på bilarna, gröna. Ja, just det. Vi skulle prata lite om nattlivet, kom vi överens om förut, va? Ja, ja. Det tog ju tid det där med krocken. Och så skulle man ju in på hotellet och det ena med det andra. Så att det blev ju inte så mycket nattliv kanske. Nej. Nej, nej, nej. Men det var fint det här med krocken, hör du. Ja, jag tror att... jag tycker det. Jo. Det är ju sällsynt det där som ja, sagt. Just, vi, jag... det var rätt bra. Ja. Men du, jag tror vi ska vidare i programmet. Va? Jo, här är väldigt bra ja, och jag tror att vi ska gå vidare i programmet. Fin, ja, ni kan ju kväll. Lägga på en skiva. Ja. Till exempel. Ja. Det är ett förslag. Ja. Kan det, då säger jag så här. Det här är Göte Johansson för Metropol i Budapest.